Goten Victoria och hennes vän Valdemar har träffats för att fira hennes nya vampyrtänder. Och tillsammans ska de genomföra en ritual. Att dricka blod, det är ju någonting starkt förknippat med en väldigt mysig, harmonisk stämning. Väldigt intimt att någon kan tänka att ge mig något som är så, vad ska man säga, intimt och sensuellt som blod. Man känner sig väldigt stark, väldigt vacker, väldigt kreativ och helt enkelt dragen och bunden av mörkret. Att man inte känner att man har någon moral. Själva blodsmaken, den är inte så, kanske så jättespeciell och den kan variera väldigt mycket också från person till person. Men viss blod liksom kan ju smaka mycket mer järn än någon annan, så annars kan ju smaka mer sött. Jag har alltid varit så himla rädd att bli gammal, så jag anser det här som vampyrismen, liksom, att någonting kan hålla mig ung för alltid. Precis. Skål för födseln i evigt mörker. Detsamma. Skål! Jag skulle nog klassa mig själv som asexuell, just för att jag inte tänder så mycket på liksom vanligt hederligt sex. Jag ser att någon kan tänka sig ge mig blod, det ligger ju högre hos mig i en sexuell handling än vad liksom vanlig sex gör. Det ligger ju högre. Victorias väntan på att bli en vampyr har varit lång. Men med de nya tänderna och det blodutspädda vinet så har hon äntligen nått sitt mörka mål. Det är en dröm sen ungefär 8 år tillbaka. Jag har velat göra vampyrtänder, så att det har jag velat göra väldigt, väldigt länge.